Den 29 oktober lanserades den stora skogstekniska nyheten Sortimentsgripen. Bakom den står Hälsinge Skog Innovation, HSP Gripen och Skogforsk. Gripen har utvecklats inom ramen för den strategiska satsning för högre produktivitet som Skogforsk nu gör. Vi provar ju det här innan jag tog kontakt med Skogforsk, så provar vi det här med ett spännband ute i skogen där vi då tog en börda i gripen, spände fast det, öppna och såg hur det betedde sig, och så tog vi gick ner och tog ytterligare ett sortiment. Och då insåg vi också det att det här kommer ju att fungera i praktiken. Och då tog vi kontakt med Skogforsk och deras strategiska satsning i kring det här då. Och då gick allting ganska fort. Skogforsk har hjälpt till med patentansökningar, fungerat som bollplank och bidragit med startkapital. En framgångsfaktor i projektet är triangelsamarbetet mellan innovatör, forskare och konstruktör. Björn Lövgren är forskare på Skogforsk. Han tror på stora produktivitetsvinster med sortimentsgripen. Det innebär en effektivisering av skotararbetet och på så vis att minska antalet krancykler när man arbetar. Man kan ta flera sortiment samtidigt. Och det i sin tur innebär att vi har mindre energiåtgång. Och vi ser att vi kan öka effektiviteten radikalt. Det här idén innebär också att man måste tänka på en ny arbetsmetod. Alltså att skördaren jobbar på ett lite annorlunda sätt och skotningen sker på lite annorlunda sätt. Så man får tänka till. Det är inte bara tekniken utan även metoden. Och metoden har stor betydelse i det här fallet. Roland Johansson har kört med sortimentsgripen till och från sedan i somras. Ja, vid rätt körning så är den ju väldigt, det liksom går fort att plocka ihop högarna, det gör det. Fast man är ovan, så det går fort att komma in igen, tycker jag. När man sitter och kör med vanliga gripen så märker man ju att man har ju kunnat haft den där, för de har ju kunnat tagit de där småpinnarna, olika sortiment. Vid lanseringen visades gripen upp för press och en stor skara intresserade från skogsbruket, och mottagandet var positivt. Alltså, min första tanke är ju att varför har man inte kommit på det här tidigare? För att det är ju en väldigt enkel konstruktion som jag tror att den kommer att fungera väldigt bra. Jag ser det som att det här är ju gallring som det skulle vara intressant då. Det är någon variant av det här, det ser vettigt ut tycker jag. Jag tycker det ser bra ut. Det har ju varit, man ser de här som kör, det får ut med två. Ja, lyft på ett lyft egentligen då. Både klentimmer och massa mer på samma lyft. Så det tycker jag ser bra ut.